det är en utmärkt räddning, men det är ju utkast. Och där är det, det är straff. Det är straff. I'm gonna give you my heart. Ja, det här ska ju bli våldigt spännande. Ska ingen som kunna göra mål på straffsparken. Publiken buvar. Han tar lång tid på sig när han lägger upp bollen. Han lägger upp den. Tänder på bollen gång på gång. Och så tar han straffspark för Sverige. Ja! Sverige tar ner ju med 2-0. Straffspark 75 minuten. Och nu ska vi få Pita, poco corto. Här har vi det på nytt. Det är mycket kallt slaget. Ja, mycket säkert. Nu är du, nu måste vi. Innerligt att vi syns imorgon kväll klockan 7, för då börjar matchen.